Välkomna! Jag har bjudit in Ruben Östlund. Som ju, ja, det är ju så fantastiskt, det senaste som hände. Guldpalmen i kan. Det mm. har pratats väldigt mycket om det, men det var ju anmärkningsvärt. Jag tror du var första svensk på 66 år. Ja, precis. Mm. Det är ju häftigt. Det är historiskt, ja. helt enkelt. Ja, det är det. är Och filmen var The Square. Mm. Mm. Och den, det är ju intressant med, med filmpriser och så där för att man kan ju säga att äh, jag bryr mig inte, det är filmen som är viktigast. Men är det så egentligen? Jo, filmen är viktigast, det tycker jag definitivt. Mm. Eller innehållet i filmen är det viktigaste. Mm. Uh, och Det är ju viktigt att hela tiden ha det liksom som fundamentet i, när man skapar, tycker jag. att om, om, om jag uttrycker mig så måste jag uttrycka mig på ett sätt som har att göra med hur jag ser på samhället och livet och så. Men de här filmpriserna är ju bra, för att de gör ju att man får uppmärksamhet till filmerna mm. och till det innehållet som man tycker är viktigt. Då. Så... Och bekräftelse. bekräftelsen. Naturligtvis. Men bekräftelsen är extremt kortvarig. Alltså den är mm. Man vänjer sig så otroligt fort vid mm. allting. Uh... Men, men det är ju liksom en, på något sätt är det någon sorts erfarenhet som man bara kan få om man liksom har bockat av den. Att vinna Guldpalmen, nu vet jag hur det känns. Mm, mm. Och så inser man, okej, okay, det, mm, ja, det var som jag hade förväntat mig. Det var, det var ju fantastiskt, men samtidigt var det också blir det ju normalt väldigt väldigt fort. då. Men Det är men, intressant varför ja. det blir För det. För Man strävar åt nå, mot något mål och sen när man uppnår det ja. så var, uppsäker man att det var inte det som var grejen. Det var resan Nej. dit, förmodligen. Men jag, jag tror i alla fall att i grunden så har jag haft den bilden hela tiden. Och De här priserna, när man säger så här, men jag vill vinna Guldpalmen då är det också ett sätt att... Försöker, varför skulle jag inte vilja göra det? Ja. Alltså, och jag menar, om, om jag tar det innehållet som jag tycker är viktigt på allvar så måste jag också sträva efter att vinna utrymme för att innehållet ska få utrymme. Så att jag, så att, äh, det är ofta människor som, som är väldigt dåliga förlorare jag, som inte vågar säga att man, att man vill vinna. Men man måste vara beredd att ta konsekvenserna om man inte lyckas. Liksom. Mm. Och Det är väl det som blir det smärtsamma på något sätt. Om man sätter höga målsättningar och sen så lyckas man inte och då, då är man tvungen att säga varför gick det inte och, och, mm. och sådär. så där. Man måste rannsaka sig själv. och De där priserna för mig, det är ju ett sätt att höja nivån på, mm. på vårt arbete. Höja nivån för alla som är inblandade. Ni, var, ni tog ju en risk, eller vad ska man säga? Eller ni var så övertygade om att ni åtminstone skulle bli nominerade. Var det inte så? Till Oscar. I, till Oscar. Uh. Och satte till och med upp en, en kamera på hotellrummet i, uh. i New York. Uh. Och så filmar ni själva när de räknar upp då vilka som blev nominerade. Vi, vi kan kolla, för det gick uh. inte som du hade tänkt. ja yeah, Det tittar jag gärna på. <laughs> In the best foreign language film category the nominees are from Poland Ida. from Russia Leviathan, from Estonia, Tangerines, from Mauritania, Timbuktu, Thanks, Lord. and from Argentina, Wild Tales. We're dead. <laughs> <laughs> For Achievement in Directing, the nominees are Alejandro G. Iñárritu for Birdman or The Unexpected Virtue of Ignorance, Richard Linklater for Boyhood, Bennett Miller for Foxcatcher. Wes Anderson for the Grand Budapest Hotel. Moonchild ah! <laughs> for <before> the Imitation Game. Ni syns inte mer lite längre där för att sen så uh... Grejen är, jag kan avslöja nu. Alltså, den första delen i dokumentär, där har vi egentligen bara filmat vår reaktion på... Det här var ju Oscars nomineringar för turist, ja, just det, det var det. Eller som vi hade hoppats. Då. Och vi var helt övertygade om att vi skulle bli nominerade. Alla hade sagt till oss att vi skulle bli nominerade. Och De har ju mycket listor där olika filmkritiker säger vilka tror vi kommer bli de fem nominerade filmerna. Och Det var bestämt den här dagen att direkt efter att vi fått reda på nomineringen då skulle vi åka vidare till en presskonferens och vi skulle då liksom ta emot media och så där och liksom försöka göra mer PR för filmen. Så, så vi, vi hade gått med i den här hypen på något sätt. Och så var det Eriks idé att vi skulle filma det här ögonblicket och så inser vi att vi inte har blivit nominerade. Och Vi blir så fruktansvärt besvikna, precis som ni ser där. Sparkar på Ja, och Det är genuina reaktioner. Men sen så eh, vad heter det? gick vi i Central Park och vi bara, vad ska vi göra? Och Då kom vi på att vi ändrade det där slutet. Vi lägger till att jag, att jag tappade. Och så fanns det ju en scen i Turist som, som hette Worst Man Cry Ever, eller jag kallar den så. Och Då, då tänkte vi att ja, vi gör en parafras på den i det klippet. Uh, och, och du, så, och för, för oss var ju det ett sätt att liksom hantera en besvikelse. När alltså. han gråter ja. och bara bryter ihop. Ja, ja. I, i Turistios finns ja, det ja, så här, worst bara... man cry ever. Att han liksom, ja, eh, bara bryter. bryter ihop. Ja, mm. Och du, eh, jag tänker också på... Du, du håller ju på hela tiden i... Det är ju ett exempel, det här, i de här smärtpunkterna ja. där det blir dålig stämning. Och du kommer åt någonting som man känner när man sitter i biosalongen. Att man nästan måste gå ut. Alltså det är uh. någonting mycket värre än skräckfilmer, tycker jag. Du kommer åt något annat uh. Uh. som man inte vill se hos sig själv. Eller, och Det är ju väldigt skickligt gjort. Mm. Och, och Då tänkte jag när du skulle komma hit. Me too tänkte jag då. Uh. Är inte det ett sånt där område du borde ta dig an där det finns väldigt mycket som sägs, inte sägs? Men eh, som håller tyst uh. nu väldigt mycket eh, och tänker, antagligen. Mm. Man kan tänka att det finns vrede, backlash i, de här, i den här floden ja. av kvinnliga berättelser. Ja, alltså det, det som är ju en anledning till att metoo eller som, som gör att det är svårt att hantera de här frågorna det är ju för att det är så skambelagt med mm. sex och sexualitet. och så där, tror jag. Så att det, Hela det gör ju också att det finns någon... Uh, någon svårighet för oss att närma oss ämnet och kanske mm. svårt att prata om det från början när det händer. och Så vidare Så det är ju massa sådana saker som, som jag är intresserad av och som jag varit intresserad av När det gäller i tidigare filmer också. Alltså uh, Den här konventionen kring skam och, och så vidare. Fast då i andra sociala situationer, skulle jag säga. Men, uh, uh, ja, nej, men det är intressant. Det är uppenbarligen så att man inte läser av varandra. Ja, det är det man tänker hela tiden. Det verkar vara de väldigt här mycket redelserna. alkohol inblandat ja. också i de här situationerna. Mm. Och om man ska titta på. Mm. Och det här. Men också ett strukturellt jargongbeteende mm. det är väldigt mycket hos män. Mm. Ju. Vad ser du Som... i din egen bransch? Ja, alltså... Jag måste säga att jag kan... Jag... Man har hört talas om historier och så vidare kring liksom, vissa personer och så där. Men... Mm, jag kan inte riktigt identifiera mig med, med det. Um, ja men vi har ett provisionsbolag i Göteborg där vi har jobbat ganska liksom solitärt, liksom ensamt och lite separerat från den övriga filmbranschen. Men, och sen så tror jag inte heller, I stort så tror jag inte heller att det är så, så stor skillnad på filmbranschen och i andra branscher. Mm. Det är med att man är mer fysisk i att det är okej okay att vara fysisk och så kan det ja, lätt man, alltså, glida över jag till tycker något annat. Man måste annat. diskutera också vad är det för typ av innehåll man har sysslat med i filmbranschen om man, om man då ska diskutera metoo. Mm. så måste man också diskutera vad är det är för innehåll vi har sysslat mm. med. och Hur många gånger har vi reproducerat bilder av män som liksom är på något sätt våldsamma eh, och förövare och kvinnor då som liksom får vara sexobjekt och mm. blir offer mm. och sådär. så där? Den, om man ska diskutera de här strukturerna så, så, är det ju, så måste man också gå in på och diskutera de sakerna. Mm. Och Hur mycket så. kan man göra i konstens namn? Och, hur mycket, och vad, när går man över en gräns som blir obekväm eller till och med kränkande? Ja, ah, ah, Du tänker när...? En, under, I, under en, en, en scen. Situation situation så. Ja. Eller ah. Mm. Ah. Det är också intressanta glidande skalor där, ah. tänker jag. jag. Jag tror att det finns lite det finns liksom myter om regissörsrollen som är att regissören utöva någon sorts makt och kanske ett, ibland trycker på skådespelarnas osäkerhet så för att få fram någonting. Och så där. Ja. Mm. Jag kan inte känna igen mig i det överhuvudtaget. För att, för att folk ska kunna prestera liksom, när man spelar in film då måste alla vara så trygga som möjligt. Mm. Och Trygghet är äh, äh, att man har rätt att göra misstag mm. att man känner sig bekväm som person äh, och som, som skådespelare liksom, i det man ska göra. och så där. och Då måste man bygga upp en, en inspelningssituation där alla upplever att man, man kan ta risker för att prestera och så där. Mm. Så att, Uh, jag tycker det, det finns lite myter om filmbranschen också som, som liksom man kan märka när medierapporteringen kring de här uh, uh, sakerna kommer upp. Att, att de myterna ligger där och puttrar också. på något mm. sätt. Då. Mm. Du, jag tänkte också på uh, ditt nya... Uh, det har mycket om The Square, det är en fantastisk film. Men jag tänkte ändå ska prata med dig om ditt nya projekt. Uh. Uh, för att, då har du också tagit tag i det här som är så speciellt utseendets betydelse. Mm. Eh, och film, filmens namn, eller ja, det är väl inte ett arbetsnamn? Va? Det är långt kvar, men The Triangle of Sadness. Ah, inte det men Triangle of Sadness. Triangle of uh -huh. sadness. Mm. Det är nämligen den här, va? Ja, precis. Det är när man har bekymmersrynka mm. mellan ögonbrynen. Mm. Eh, och det är en term som finns inom plastikkirurgin. Så, så, Jag har en vän som hade fått frågan, ah, I can see that you have a triangle of sadness. Mm. Jag kan fix det in 15 minutes with mm. botox. Så det, fin och det, finns något, det finns något komiskt med ytan mm. och sorg och vår idé om utseende och skönhet. och, sådär. och uh, Det finns något intressant med... Alltså om man tittar på vilka olika kapital man kan ha som kan göra att man klättrar i ett samhälle så kan man ju säga att det är pengar, och det är bildning och det är talang. Men också utseende. Mm. Uh, utseende är en... Sånt som kan transformeras till ett ekonomiskt värde så gör att man klättrar väldigt fort i ett samhälle. Och, eh, det är det som är utgångspunkten lite grann för den här filmen då, som jag ska börja jobba med. Mm. Uh, det handlar om en manlig modell som står på toppen av sin karriär. Han skulle antagligen varit eh, bilmekaniker eller något sånt. Där. Han skulle om ha han inte från var här. väldigt snygg. Ja, om han inte var väldigt snygg. Mm. Och, eh, han är liksom ansiktet utåt för ett stort modemärke för någon sorts här parfymreklam. Men han har ett problem och det är att han börjar bli tunnhårig. Han börjar tappa håret. Uh, och, um, uh, så han kanske har bara ett par år kvar i branschen. Och Då har han en agent som är... Jag tänkte att det skulle vara kul att göra en väldigt gullig agent. Han är mm. väldigt omhändertagande. Han tycker väldigt mycket om sin modell. Mm. Uh, och han har ett råd till honom. då. Uh, för att när man är så kopplad med ett varumärke mm. Då är det nästan ingen annan som vill boka än För då gör man ju liksom reklam för det där varumärket om man använder sig av det här ansiktet. Och den här agenten säger då, om du blir tillsammans med en känd flickvän. Då kan vi rebranda dig. Mm -hmm. Så då är det inte bara den här modellen som är för det här varumärket. Och då kanske vi kan liksom bygga in karriär ett par år till då. Och då är det problem då för den här eh, foton. är en väldigt känslig person, han vill vara kär. <laughs> det vet jag inte. Du, Det är intressant att du vänder på det. då. Du tar en man istället för en kvinna, ja. för den här berättelsen är ju säkert vanligare. Ja. För det finns fler kvinnor. Ja. Och sen mannens kanske värsta mardröm att man blir tunnhårig för tidigt, ja. tänker jag. Ja, Framför det... om man är i den branschen. Ja, precis. Framförallt om utseendet är ens ekonomiska kapital. Mm. Och, um, um, men det som jag tycker är intressant med manlig modell för det är just då, det kallas ju manlig modell, det kallas ju inte Nej, modell. Det. Då. Så att det är nästan en omvänd liksom, könshierarki i modellbranschen. Du får ungefär hälften så mycket betalt om du jobbar som manlig modell. Mm. De manliga modellerna har ju väldigt sällan sökt sig till yrket. Och de har ofta blivit upplockade liksom, av någon och så befinner de sig i den här, äh, liksom, den här världen där de ska använda sig av sin yta. Alltså, liksom, de är ju objekt, helt enkelt. Mm. Och man... Äh, man kan komma till en fotoshoot där man um, inte har en aning om vad man ska göra. Mm. Nästa sekund så står man i en sån här speedos i amerikanska flaggan. Du vet. <laughs> alltså, det finns extremt absurda situationer. Och um, um, Det ska bli intressant att undersöka liksom. För Det finns någonting som belyser det, det ekonomiska systemet vi befinner mm. oss i när man drar ner ekonomin och varenda enskild individ blir det egna företaget, mm. den egna marknadsföringskanalen och så vidare. Och så vidare. Men du, det är också så att... Eh, vad är, det är många frågor. Här, vad är skönhet? Ligger det bara i betraktarens mm. öga? Vem är det som bestämmer det? Mm. Och att vi är ändå så, på något sätt, eh, besatta av skönhet. Ja. Det lär ju vara så att barn, vackra barn som föds blir bättre behandlade än fula barn som ja, föds om man ja. kan dela upp det så grymt. Ja. Alltså att det finns ju någonting i det här som är också lite skambelagt som man inte får prata om. Definitivt. Och Jag tänker också just när man har pratat med, eller när jag har träffat den manliga där jag har gjort research, när jag håller på med researchen så är det ju ännu mer skambelagt hos, hos, hos män, det här liksom, med utseendet och så uh, Men skönhet är ju, är ju precis som du säger. det är, det är att det är en orättvisa, men som på något sätt finns det en universell rättvisa för du kan födas vacker vad som helst i samhället. Mm. Så, um, uh, men jag Och, undersöka... Det varar kanske inte lika länge som det, den kunskap du införskaffar eller en annan typ av värde du skaffar i samhället. Nej, definitivt inte. Men, men... Um, jag tänkte att tänkte det, det finns många intressanta bilder när det gäller skönhet. Om man ser en väldigt vacker kvinna tillsammans med en äldre, inte så vacker man, mm. då kan vi genast placera den relationen. För Då vet vi att ah, han har något sorts kapital, antingen ekonomiskt eller kulturellt. Eller vad nu det är Och Då kan vi förstå den relationen. Ser man en äldre Kvinna, som inte är så vacker tillsammans med en väldigt ung man som är väldigt vacker. Då blir det plötsligt problem för oss att identifiera hur den här relationen ser ut och varför mm. de är tillsammans. Då blir det, vad ser han och henne? Ja, precis. Så, mm. och det ska vara väldigt spännande att vrida och vända på de bilderna liksom, och vad det är vi projicerar på de bilderna. Det här som du alltid försöker komma åt, då, är det det som bland annat finns? Hur du vänder på våra Ja. För Jag tänker också att du har fått gå in i modevärlden med hjälp av din... Flickvän. Ja, Hon är modefotograf. Vad har du sett då när du kommer utifrån? och går in där? Uh, Jag där? nog känt till ungefär hur det går till med mm. de där fotoshooten liksom när man fotograferar de här modellerna. och, sådär. Uh, och jag, jag, är inte så, jag är inte jättesäker på att precis just det momentet som jag är så intresserad av utan jag är intresserad av när det blir det här ekonomiska kapitalet. Men man kan väl säga att... Modebranschen är ju intressant. Mm. Uh, för du vet, om du, om du, om du tittar på när man ska marknadsföra ett, ett varumärke eh, som är typ mer så kataloger, du vet man bläddrar i kataloger och beställer kläder, då ler alltid modellerna. Mm. Då ler de väldigt så här inbjudande. Och sen så, ju exklusivare märke du ja, går upp i, desto mer tittar modellen ner på konsumenten. När de går på catwalken sort... är de väldigt när de går på sura. När de går på... ja, men precis. Så det <laughs> finns någonting i det dåliga självförtroendet som modebranschen spelar på, på ett sätt. ju och våran vilja att passa in i en grupp som ju är något grundläggande när det gäller människan. Jag kan bara berätta om ett exempel som är väldigt roligt. Det gäller zebror. Mm. Det var ett par forskare som tittade på varför har zebrorna sebrorna en svart och vitrandig dräkt när mm. de befinner sig på savannen. Det är det inte bättre om de är sandgula? Mm. Och Då försökte man följa en zebra, och det visade sig att det är nästan omöjligt. Så Då sprejade man en röd fläck på en zebra. Då. Och Då var det ju lättare att följa den, men det som hände var att lejon tog den nästan direkt. då. Så Zebrornas täckning är för att de ska gömma sig i en flock. Mm. Och Modebranschen och vi människor mm. funkar precis på samma mm. sätt. Vi kan ju, man kan ju titta på till exempel om man ska gå till en fest och alla är ju sådär, befinner jag mig ovanför eller, under, över eller underklädd? liksom. Och Det är ju ett sätt att liksom fatta hur jag då ska smälta in i den här gruppen. Inte sticka ut för mycket för att jag, så att jag blir bytet. Ja, för du älskar att se vad som händer i en grupp. De ja, har ja. För Där blir människor annorlunda på något sätt ja. än när man är, har ett individuellt ansvar. Ja, alltså vi, När man är ensam så beter man sig annorlunda än om man är en grupp. Och människan, människan är ju ett flockdjur. Det, det är något som är intressant med människan. Människor har väldigt mycket vitt runt ögat. Eh, och så, så, så till exempel Jag kan se om någon där borta tittar på mig. Jag blir väldigt medveten om det snabbt. Mm. Så, och det där med eh, sociala situationer och hur vi manövrerar oss i det Det är ju någonting som vi är extremt känsliga för, mm. tror jag. Och kanske mm. kulturellt också, många gånger. Ja, precis. Mm. Ja, jättespännande. Vi kunde prata länge. Men du får ja. komma tillbaka när det börjar närma sig. För ja, Det är några år kvar. När ska den vara klar? 2020, har jag tänkt. Ja, det det, var, det <laughs> låter ja. som det kan ändra sig under vägen ganska mycket också. Kanske. Ja, det kommer det göra. Mm. Spännande. Tack för att du kom hit. Ja. Ja, tack så mycket.